Och vad hände då när du ringde in till lektion? Försöker gå om, håller fast mig. Han säger att han vill filma mina bröst. Vad håller ni två på med egentligen? Bråkar ni om något? Kommer du ihåg vad det var för kläder du hade på dig den här dagen? Hon hade ett svart linne. Och en röd rutig väst. Hur kär är det som är problemet? Hur menar du då när du säger att han fäller mig? Han sparkar. Det är bara sanningen som räknas, Jennifer. Så du ligger på mage med ansiktet mot golvet? Ja. Så Alexander försöker dra dig dina gråa leggings. Vad händer då? Drar han ner mina trosor.